Nu ska jag göra någonting som jag redan ångrar. Jag brukar gå hemma och låtsas sjunga opera, kan vi väl kalla det, till min sons förtret, för han brukar alltid skrika nej så fort jag sätter igång. Det är inte så bra för ens självförtroende, men nu är det så här att eftersom jag har en sån fin gäst idag som är väldigt kunnig på ämnet sångteknik och bland annat gör masterclasses på Operahögskolan, så tänkte jag ta tillfället i akt. Bara tuppa redan innan. Ja. Och ta några takter för att helt enkelt få höra exakt alla fel jag gör. Jag kan inte fatta att jag gör det här. Jag känner att jag redan blir flammig på halsen. Får du också flammor på halsen? Absolut, inte bara där. Okej. Det var ju jättebra. Det var ju jättebra. Jag kan inte fatta att jag gjorde det. Det var ju nätrullare för mig. Jag kan ju inte säga någonting. Det var ju kanon. Det man möjligen kan säga att just att man andas in lugnt och liksom förbereder sig inför frasen. Mm. Så att kanske 2-3 takter innan så har du andats in. Nämligen, det här är ju vårt instrument. Bröstkorgen och bihålorna. Mm. Och att man har... vid hals. Att då, en inandning så kan man göra med näsan, för då måste man öppna halsen, va? Lamor. Och det är perfekt med L-et där, för att du har L-et som öppnar. Men det känns som en svår konsonant. Ja, L, visst. För den öppnar. Ja, men absolut. För att om du, men du, okay, du får inte öppnar. Hänga på L-et, utan du måste ju så att säga slå till L-et på framtänderna. La, la, la. Men luftpelaren... Voilà. Precis så. Men alltså, du måste ju andas upp ordentligt. Ja. Så att du har bröstkorg som en cello eller basfiol eller vad du vill. Va? Mm. Så att, men jättebra. En gång till. Men det är det som är så jättebra. Det är lite mer. Jag kommer ihåg när jag på operaskolan så skulle jag läsa en dikt. Uh-huh. Och så hade jag Ingvar Kjellson, den där underbara skådespelare och tillika pedagog. Uh-huh. Och skulle läsa just en dikt. Och så bara försvann allt. Uh-huh. Han skrattade i 14 dagar. En sångare som inte hade någon luft att kunna läsa en liten dikt. Va? Uh-huh. Men det är det jag menar, att du måste förbereda dig precis innan. Så fysiskt, och sen så måste du veta vad du vill säga med det du ska sjunga. För annars är det liksom, det är jättekul med vacker sång i 10 sekunder, men sen blir det ganska långtråkigt. Känner man när man sjunger rätt? Känns det? Ja. Det alltså, känns i stämmanen. Du får aldrig bli trött i halsen, utan det, alltså när du är trött i bukmuskulaturen och i ryggen, då har man sjungit rätt, alltså. Jag kommer att tänka på det här Lennart Nilsson, fotografen, som tydligen träffade Birgit Nilsson på någon middag och frågade om han fick plåta hennes stämband. Mm-hmm. Har du hört det? Var hon hade svarat, nej, gud bevare mig väl, jag vet nog vad du har varit med den kameran. Ja, gud, tack så väldigt mycket för det. Birgit sa en annan väldigt kul grej också. Det var någon som frågade henne, om hur är du att sjunga de här stora, tunga Wagnerpartierna? Ja. Och då sa hon mycket naturligt, ja, bara man har ett par bra skor. Okay. Det ligger mycket i det. Så det är ett par bra skor jag ska skaffa mig. Ja, tack. Och ju trängre skor du har, desto högre kan du sjunga. Yes, okay. Vet ni vad? Nu ska vi ta en Mozart-aria. Så ska ni få höra hur det ska låta på riktigt. Då kan jag sjunga den kanske. Det var min avsikt. Jag sa ja, okej. Vieni alla finestra, oh mio tesoro, te vieni a consolare il pianto mio. Se neghi a me di dar qualche ristoro.
davanti agli occhi tuoi.